Stefan Olsson, årets manliga idrottare inom parasporten 2018. Vad säger du när jag säger det? Ja, det känns stort. Det är jättekul, fantastiskt att få vara med och vinna i årets andra upplag av Parasportgalan. Det är jättekul. Mm. Vad betyder det för dig? Det betyder jättemycket, självklart. Det är ett kul sätt att uppmärksammas på av just parasportidrotten överlag. Och vara i framkant där, det känns framförallt speciellt för min egna del. Göra. Mm. Och det stora under 2017 har väl inte undgått någon i stort sett. Din första Grand Slam-titel i singel Wimbledon. Minns du tillbaka till det än idag så här ibland? Ja, men det är klart man gör det. Det är fortfarande min största seger, så på så sätt i singelsammanhang så är jag jätteglad över den, och man försöker ta vara på det man kan och den fortfarande, och de gånger det är lite extra tufft så kan man tänka på den. Mm. Vad är det då som har gjort att 2017 var ett sådant succéår, om vi säger så? Ja, det har nog med allt att göra. Om man blickar tillbaka, sonen föddes, blev lite andra prioriteringar, tränar jättebra och hela den biten, så det är mycket att alla bitar har fallit på plats, tror jag. Och där visar det sig verkligen att har man det bra på det personliga planet så tror jag man spelar mycket bättre också. Och det tror jag gynnar för i stort sett allt. Mm. Men på vilket vis med sonen, alltså mer konkret? Mer konkret? Oj, jag är så jättelägad så jag vet inte hur mer konkret ni kommer få. Nej, men alltså allt ifrån att från dagen så är man under träning på hårda timmar, man är helt slut, kommer hem till kvällen där och får käka sin mat och få umgås med sonen och bara få ha quality time med honom. Det gör ju så att man bara blir glad och härlig eufori och just den biten gör att man orkar och göra så många fler jobbiga pass, tror jag. Och den här familjen som jag har överlag, det, man blir bara glad och lycklig, och jag tror att det hjälper tennisen. Mm. Du har 24 timmars restid bakom dig. Då är ju frågan, hur firar man årets manliga idrottare? Ja, just nu så har jag väl lite energi kvar, så vi får väl se. Jag tror faktiskt att det kommer bli sängen. Närmast möjliga chans jag får på den så kommer jag nog lägga mig där och sova lite. Gör så, och grattis än en gång, Stefan. Tusen tack. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.